Hej, det här är en presentation om vegetationszonerna i världen av Jakob Björkengren. I världen finns det olika klimatzoner och var de här klimatzonerna ligger beror på flera olika faktorer. Det kan till exempel vara hur nära det ligger ekvatorn, det vill säga vilken breddgrad som platsen ligger på. Det är också med att göra vilka typer av vindar som finns i området. Om platsen ligger nära hav eller om det ligger in i landet. Det är också att göra med hur högt över havet det ligger, som till exempel bergskedjor som kan påverka klimatet. Och det är också att göra med nederbörd, alltså hur mycket det regnar på platsen. Och alla de här faktorerna samverkar, vilket gör att en plats på samma breddgrad kan ha en annan vegetationszon som en annan plats på samma breddgrad. Och de här klimatzonerna gör att det finns olika förutsättningar för olika sorters liv och växtlighet runt om på vår planet. Den första vegetationszonen som jag tänkte ta upp är den tropiska zonen. Den tropiska zonen har i princip samma temperatur året om. Solens strålar träffar området kring ekvatorn väldigt jämnt över hela året. Detta gör att det blir en väldigt jämn temperatur och att solen står i zenit eller väldigt nära zenit året runt. Det gör också att det regnar i princip varje dag eftersom det är väldigt hög luftfuktighet. Det kan ju naturligtvis bero lite på var i den tropiska zonen man befinner sig. Men i den tropiska regnskogen så regnar det i princip varje dag. Det behöver inte betyda att det regnar hela dagen utan det kan komma skurar som gör att det sen blir som sen avdunstar. Cirka 80% av jordens djur och växtarter lever i tropiska regnskogar. Det bor väldigt få människor och större däggdjur i regnskogen. Det är för att det är väldigt otillgängligt. På grund av att det är så många djur och växtarter som lever i regnskogarna så är den här naturen väldigt viktig för människan på grund av att den tar upp väldigt mycket koldioxid och släpper ut syre som är livsviktigt för oss. Därför är det väldigt problematiskt när det skövlas väldigt stora mängder av tropisk regnskog för att till exempel göra palmolja eller åkermark för att göra sojabönor som vi sen ska mata djuren med. Där leder ju till växthuseffekten. När skogarna skövlas så tar inte naturen upp lika mycket av koldioxiden som vi människor släpper ut. Och det gör också att det bildas mer koldioxid i atmosfären som gör att solstrålarna inte kan reflekteras tillbaka ut i rymden när de har träffat jorden. Exempel på länder med tropiskt regnskogsklimat är till exempel norra Brasilien, Venezuela, Indonesien, Thailand, Kongo-Kinshasa. Och man kan ju se på den här kartan hur regnskogsområdena, den tropiska zonen, sträcker sig kring ekvatorn. Där den inte är, till exempel här där det är väldigt mycket bergskedjor som gör att det inte kan växa lika mycket regnskog som det kan i de här övriga områdena. Det här är en typisk bild av en tropisk regnskog och den är tagen på Borneo som är världens tredje största ö och den ligger i Malaysia. Där har man också skövlat ofantligt stora mängder av just regnskog för att odla palmolja. Området man skövlat är ungefär lika stort som Schweiz i dagsläget, vilket då får väldigt stora konsekvenser på naturen och människan. I de tropiska zonerna uppkommer det inte bara tropisk regnskog utan det finns även savann och steppar. Savannen består till största delen av högt gräs och en del träddungar. Det här området är också väldigt djurrikt och man kan se till exempel noshörningar, man kan se giraffer, man kan se zebror, elefanter och lejon. Exempel på länder med savann är bland annat norra Argentina, Australiens inland och länder kring Afrikas mitt där det är väldigt många som åker på
Turistresor för att se djuren på savannen. Steppen är något torrare och där är det mest torrt gräs. Det är inte lika gynnsamt för djuren att leva. Det finns inte lika mycket mat. Exempel på länder med stepp är till exempel Mongoliet, delar av Kina och delar av USA. Den subtropiska zonen är en annan klimatzon och den ligger kring den norra vändkretsen. Som ni ser här, den följer väldigt väl det här bältet, den här breddgraden. Och den södra vändkretsen som ni ser här. Kring vändkretsarna som finns både över och under ekvatorn är det fortfarande varmt. Temperaturen är runt 20-30 grader året om. Det här gör att det blir väldigt långa och varma somrar och korta och milda vintrar. Regnet slutar falla periodvis och då blir det väldigt torrt. Det blir torrtid. Solen är då i zenit. Det är kring vändkretsarna som de flesta av jordens öknar ligger. Det här beror på att det just är så väldigt torrt stora delar av året. Vi har till exempel Saharaöknen som ligger i den norra vändkretsen. Som man kan se här där det är väldigt stor, det är en väldigt stor sandöken. Man kan lätt luras av att det i de största öknarna ofta är sandöken. Men det stämmer inte riktigt eftersom många öknar består av sten och inte sand. Andra exempel på öknar är i Australiens inland och på den arabiska halvön. Nästa område jag tänkte prata om är medelhavsklimatet. Och som ni ser så ligger den på runt 40 grader norr och 40 grader söder om ekvatorn. Och här är det då i Chile, i södra Australien, Sydafrika och kring medelhavsområdet och Kalifornien. Man kan ju lätt tro att det bara är medelhavsklimat kring Medelhavet, men det stämmer inte riktigt som ni ser på den här bilden. Medelhavsklimatet kännetecknas av varma och heta somrar och svalare vintrar. De varma vindarna kommer exempelvis från Saharas öknar på sommaren och på vintern avtar det och det blir kallare. Och detta är ju då kring medelhavsområdet som jag pratar om. Det brukar inte snöa men det kan mycket väl regna stor del av vintern. Där klimatet är väldigt bra för att odla vindruvor som man kan göra vin med eller vin av och frukt och grönsaker. Och länderna och områdena med medelhavsklimat var de jag nämnde tidigare. Sedan har vi de tempererade zonerna. Och som ni ser på bilden så bor vi i en tempererad zon, vi i Sverige. Annars är det Nordamerika, den norra delen av Nordamerika och den södra delen av Sydamerika. Södra delen av Australien och stor del av Nordeuropa och Nordasien. Kring den här zonen så är det väldigt stora skillnader i temperatur under året och därför bildas det fyra årstider. Och det kan regna när som helst året runt. Vi har inga stora perioder av torrtid utan det växlar ganska kraftigt. I den tempererade zonen, eller zonerna, så finns det kustklimat och det finns inlandsklimat. Om vi börjar med kustklimat så har de ofta ganska milt klimat med havsvindar som till exempel Irland och Storbritannien. Det kommer ofta in vindar som drar med sig regn vilket gör att det blir väldigt gröna landskap. Somrarna blir aldrig riktigt varma och vintrarna är ofta snöfria. Och detta klimat är gynnsamt för växtlighet. Det är mycket lövskogsområden året om. De delarna av den tempererade zonerna som inte ligger vid kusten är då inlandsklimat. Där når de ljumma havsvindarna inte inlandet och därför blir somrarna varma och vintrarna blir ofta mycket kalla. Det träd som trivs i detta klimat behöver tåla kyla bättre och det är barrträd och barrskogar är vanliga. Som till exempel i Sverige, Kanada och Sibirien. Den sista zonen som jag tänkte prata om är polarzonen. Och dessa zonerna ligger kring Antarktis. Det vill säga här längst söderut på jordklotet och Arktis längst norrut. Antarktis har ingen fast befolkning som lever på Antarktis eftersom hela den
jordytan är täckt av is. På både Antarktis och Arktis är det mycket kallt året om. På vintern är det ungefär 30 minusgrader och på sommaren blir det sällan varmare än 10 grader. På vinterhalvåret så når inte solen in dit alls och under sommaren är det ljust men ändå inte så varmt eftersom båda de här polerna ligger så pass långt upp och långt ner så att solstrålarna kommer bara snett på landet vilket gör att det inte värms upp på samma sätt som det gör under de andra delarna på jordklotet. Antarktis låg ju längst söderut, det vill säga på sydpolen. Och det var land som var istäckt. Arktis finns det däremot inget land under, utan det är ett hav som är istäckt. Men området polarzonen sträcker sig mot norra Norge och Ryssland. Där kan isen på sommaren smälta, men det är ständigt tjäle, så kallad permafrost, vilket gör att det blir väldigt svårt att bo där. Och det var allt som jag tänkte prata om idag. Hoppas att det varit lärorikt. Tack för mig. Hej då!